Ja, det är lördag den, vad är det då? 17 september och här står jag med Mats Eliasson och Tobias Bamback. Två av Sveriges främsta mountainbikecyklister som har haft vänligheten att släpa på den gamla uppför backarna här. Vi är ute och kör och det här ser väl inte så imponerande ut kanske, men för en ovan före detta löpare så känns det i benen när man tar sig upp här. Våra fina cyklar som jag har varit och lånat. Kanske lite låga, men ja, de är bra de här, va? Eller vad säger ni? Ja. Nu ska vi flämta ut här lite grann. Sen ska vi försöka ta oss till Playa Juan, tror jag heter. Som ligger bortom den här kullen här. Det är en härlig dag här i Alicante. Vi ber att få återkomma lite senare. Nu har vi tagit oss till i princip början på Playa Juan. Vad snyggt det var med den här. Elkuben här framme. Så effektivt blocka allting. Men vi ska försöka ta oss ner till stranden här nu. Går och hämtar andan här i den 29-gradiga värmen. Kan det vara det? Ja, inte riktigt än kanske. Ja, vi får se hur det här funkar. Vi har precis konstaterat att Mats har lyckats snå åt sig, får man väl säga då, den bästa cykeln. Den är kolfiber rakt igenom. Till och med stång och sadel och hela kittet. Ska vi se, nu ska jag försöka bromsa samtidigt som jag filmar här. Jävlar vilken. Tobias. Ja. Vad tafflig man känner, eller man jag känner mig. Va? Som cyklist. Alltså man är så ovan. Man är så försiktig och rädd. Titta, nu kommer ju hela stranden här i sin härlighet. Härlig. Det här blir fint faktiskt. Är det plattorna som är lösa? Det är någonting som låter när man kör. Ja, maffigt. Riktigt maffigt. Jag tror jag får lägga ner den här nu. Jag är alldeles för försiktig och rädd här. Kör så länge. Du inte får lite fart. Det blir en fin här kameran. Vad är det så? Jo, men inte. Du kan få ta den. Jag har varit ute här i, ja herregud vad blir det? 3 timmar va? Med en liten stopp på en halvtimme. Stämningen är något dämpad utan att vara dålig för den delen. Men det flåsas och det svettas och Kingstedt tar ingen solbränna på huvudet. Vi ska se om det syns. Man gör sådär. Får vi kolla efteråt sen. Med fin utsikt här uppe måste jag säga. Väldigt fin. Vi får se om vi väljer att åka upp eller om vi väljer att ta vägen ner här. Eller kanske den där vägen, vad säger du? Vi är bara på 2000 meter över havet än så länge. Ja, så det känns ju inte. Det känns ju inte än i lungorna. Ja, vi får se om vi återkommer om det här var det sista ni såg av de här tre gentlemännen.